Hallå, hallå, det kan vi så här. Och jag hoppas man hör mig bra. Det är lite osäkert faktiskt. Men jag tänkte bara visa den verkligen ultimata soundgeneratorn. Så här ser den ut. Här har vi en klocka. Och nu ska vi rätta ut om det är fast. Hur har det tagit? Den skjuter ut det när du trycker in. Ja, den förkänns. Men när det blocket kommer hit så släcks den här och då rensar sandgeneratorn ifall det slutar via ner sand. Men det här, men är det den ultimataste sandgeneratorn du kan komma åt? Eller, inte som du kan komma åt, du kan göra starkare, men det här är den största simpla sandgeneratorn. Tänker inte visa någon tutorial på hur man gör det om inte alla, så skriv det i kommentarerna. Nu ska vi testa den här. Och vi ska ta bort game mode. Sen ta bort allting vi har i inventoryn. Och så är lite och kolla. Så det rinner in ungefär en stack var 50 sekunder även. Men vi kan kolla. Jo, det är var 50 sekunder. Shit. Ja, men den här ska jag nog bygga på servern också. Det hade ju varit trevligt. Och hoppas vi får se något exempel på om Sanna skulle trilla in. Men om vi säger att Sanna har trillat in, så här. Så vill man inte ha en sån. Vi kan se om man. Den här har jag blivit fast. Nej, nu kommer den där. Så då kommer den dit. Då rensas allting här, så nu ser jag att sanden där finns inte längre. Så ifall den här krossan här, eller den som är över som åker fram och tillbaka, inte skulle vara tillräckligt snabb så att sanden följer ner här. Så tar sig bort på det sättet. Men i fallet, det var bara en video som jag inför att jag har inte lagt ut någonting på i länge. Så man hoppas att man hör mig bra, tror däremot inte det. Så ses vi nästa video. Hello.